slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, häng inte på så släng din vara i. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, häng inte på så släng din vara i. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja.